Idag vaknar vi till ett Sverige med mer begränsningar än innan. Vi kan nu bara vara 8 personer på samma plats. Men kyrkans uppdrag att berätta om Guds kärlek och be för människor, det är likadant idag som igår och för 1000 år sedan. Därför fortsätter vi att be och våra kyrkdörrar är öppna för bön och samtal med en medmänniska. Kom och be. Kom och sitt en stund och tänd ett ljus för dig själv, för världen och för alla de som forskar och vårdar. Välkommen!